Hallå där! God kväll och hjärtligt välkomna till Bäst i test. Här är ett program där vi tramsar och fjamsar och samtidigt tävlar och försöker göra ganska enkla saker på ett smart eller mindre smart sätt. Och ni känner säkert igen våra tappra testpiloter vid det här laget. Och jag tycker vi tar in dem på en gång. Vi börjar med vidundret ifrån Umeå, Pia Johansson! Urkraften från Vallentuna, Kodjo Akolor! Vi har hjälten från Hindås, Claes Malmberg! Och det bästa som har lämnat Nynäshamn sen Gotlandsfärgen, Bianca Kronlund. Men i varje program förutom den fasta panelen så har vi även en gästtestare. Och den här aftonen är vi stolta att säga att fina saker vår, Marco Lehtosalo. Väl, och titta där, det blir man inte av med så lätt. David Sundin, mina damer och herrar. Ja, nej, du kan håna mig och piska mig. Jag kommer bara tillbaka efter mer. Eller hur? Hej och välkomna. Hej, Babbe. Hej. Vad roligt med säsongsfinal och vad ni har kämpat. Ja. Marco, välkommen hit. Tack. Har du något sisso kvar efter alla år i Sverige, tror du? Ja då, det Ja. finns. Alltså, jag är ju extremt tävlingsinriktad. Och nu kan man ju tro att det är någon form av humorprogram, men jag har bara deltagit för att vinna. Ja. Enbart. Så Helt rätt. att, för mig är det viktigt. Titta på mina ögon, Babben. Det finns ser. så kvar där. Jag ser Finns sisson kroppen där. bra. Och Bianca, du har ju också lite finns blod i ådrarna. Du har plockat fram det här vid några tillfällen. Allt blod. Allt blod. Allt blod i mina ådror är finskt. Okej. Så näitä ei rakasta så. Oj. Till exempel sa jag då, hej vad trevligt att du är Ja, här. nästan. På finska. Och sen på Åtsaväck, va? Men ni har ju fått utfört en mängd tester och det är väl nästan dags att sätta igång med det första testet för kvällen där de första poängen kan hämtas in. Vad har vi på menyn där, David? Ja, det ska jag berätta. Ni fick ju uppdrag för ett tag sedan att ta med er bästa middagsgäst hit till programmet. Sen är det så att vinnaren vinner ju allt det som man har tagit med sig. Så vinnaren här ikväll kommer att få äta en middag med alla de här middagsgästerna. Och vet ni vad? Jag slänger in Babben i potten också. Just det. Men inte nog med det. Sist i programmet ska vi även kora säsongens vinnare bland de fasta panelmedlemmarna här. Och den som tar hem det går hem med det finaste av alla priser, nämligen min byst i guld. Men tillbaka till priset för kvällens episod, så att säga. Vilka middagsgäster är det som våra tävlande har tagit med sig? Det ska vi titta på nu. Okej. Varför krångla till det? Bianca Kronlöf valde en enkel och tydlig lösning. Säg hej till Jasmin, Biancas egen mamma. Klart man ska ha underhållning till middagen, tänkte Kodjo Akolor. Och därför har vi nu en professionell saxofonist ute i studiokorridoren. Hur mycket Pia Johansson än funderade på det här testet kommer hon alltid fram till ett och samma svar. Hennes bästa middagsgäst är hon själv. Claes Malmbergs bästa middagsgäst är en gaisare alla dagar i veckan. Och med honom kan man prata om allt som har med fotbollslaget Gais att göra. Djurvännen Marco satsade på människans bästa vän. Det här är Onassis, en bichon frisé. Ja, det var alla middagsgäster det. Bra där. Jag blev först väldigt fascinerad över att du har fått ta på en gaisare, för de växer väl inte på trän? Ja, det beror kanske på. Det är han som är här och så är det jag. Okej. Och den tredje kunde inte komma. Så är Jag det. förstår. Okej, om jag ska ranka de här jag ska se här. Jag tror så här, Kodjo. Va? Ja. Varför? Nej, Jo, men ja. vänta, men du gillar ju musik, Jag Babben. älskar åt musik, det. men jag vill inte ha någon som står och tutar med i örat. Men han kan stå i ett bara så. hörn och tuta. Nej. Pia, det blir 2 poäng. Och sen 3 poäng. Bianca, Ja, jag har inte haft några bra Claes, middagar. gaisare. Mycket unikt. Ja, det är mycket Bra där, unikt, men 4 du- poäng. Du menar alltså att du väljer att äta med en hund före en gaisare? Ja. Alltså, Babben, Den svider, den jag vill svider. bara säga så här, Babben. Du är en mycket älskad och folkkär person, det vill jag säga. Och ond. Men de närmsta veckorna efter det här programmet så bör du inte visa dig runt Gårda. Nej. För där är de här 3 gaisarna och är beredda. Och de är jävligt sura nu. Nej, nu är poängen satta och vi går vidare till nästa test. Varsågod, David. Det ska vi göra. Nästa test är utfört i Bäst i test-huset. Dit ska vi förflytta oss nu. Det är där som vi har utfört de flesta av de här testen. Det är det som är vår arena och spelplats. Och det är där som det här kommer att avgöras. Och det är dags för en riktigt tung uppgift. Jaha. Det
Det kändes så långt bort. Det är kort. Perspektiv. Tjabba. Då Ja, kör vi. då kör vi. Förflytta det största stenblocket framför dig så långt bort som möjligt. Längst bort vinner. Din tid börjar nu. Ja. Ja, det här var ju ganska självförklarande skulle jag vilja säga. Det här. Och vem är först ut? Jag tycker att vi börjar med Pia. Mycket bra val. Ja, jag får väl känna efter hur tungt det är. Så det här är inte rekvisita. Jo, det var det. Det var en slags rekvisit. Det var jättelätt. Tänker alltså ditåt. En bra riktning. Jag hade nog kanske gått åt andra hållet. Alltså det är säkert något tricky med det här. Känner du att det tog stopp lite här? Ja. Får man använda sin bil? Ja, har du en bil? Ja. Ja, då är det ju vettigt. Nej. Nej, det är inte sant. Det är inte sant. Det är någon som har mätt upp en bils storlek. Jag visste det. Ja, jag kommer en bit i alla fall. Man får inte köra så här. Jag tycker inte att man ska utsätta andra människor för fara. Det är inte bra. Bara för att vinna en extremt löjlig tävling. Ja, hej, jag skulle vilja ha en bil som kan ta lite större last. Behöver jag åka med? Det är ju stenen som ska förflyttas egentligen. Ja. Så det är inte så viktigt att du... Okej. Får vi hoppas att taxibilen hittar hit då. Men har är det inte, gått för de inte andra? taxibilen lika stor som den här? Den är ju mindre än vad den där är. Jaha, det här var kanske inte den största bilen som fanns. Det var ju Osis. Där förlorade vi. Där förlorade jag En god väldigt kvart. mycket tid. Okej, Är det något som du inte har... tänk på. Gud. Då ska vi se. En klassisk pirra. Ja. Då så. Ha det bra nu. Jaha, vad har du gjort idag då? Nej, jag flyttar lite stenblock. Ursäkta, skulle ni vilja lyssna på mig en liten stund? Ni är unga människor, ni är framtiden, ni är smarta. Vad är ert råd till mig att göra det? Springa, gå, sätt mig på tunnelbanan. Var ligger den då? Hej då. Ja, men vad är det här nu då? Jag har inga pengar på kontot nu då. 3 minuter. Hallå Pia? Hej David! Är det sant? Jag är i Sri Lanka. Eller hur? Shit, jag hann inte ens åka till Fruängen. Ja, du, Pia. Du hade så mycket motgångar. Det var då liksom, din bil var för liten, taxin var för liten. Och sen kommer du ner. Varför skickar de en liten taxi? Jag bad om en stor! Och så racekassen var slut på ditt kort. Men jag måste ändå fråga, varför börjar du med att rulla den upp för backen Ja, det var och mot ett jättekonstigt. staket? Ja, det är där jag är rädd för min hjärna, hur den fungerar. Okej. Men vem jag skulle skulle ha titta tagit på för länge härnäst? sedan. Ja, Pia har ätit upp ganska mycket programtid här så att vi får ta och titta på alla andra tillsammans nu helt Okej. enkelt. Jaha, då kommer väl ni. Nej, fy fan! Jaha. Jag trodde verkligen att det var en riktig sten. Måste jag flytta den? Eller kan jag bara flytta mig själv förresten? Nej, du ska flytta stenblocket. Det här stenblocket. Ja. Så långt bort som möjligt, ditåt, bort. Ja, eller bort från punkten. Okej. Nej. Och du utvärderar, han väljer skottkärran. Det är på tid, det vet du. Ja. Ja. Jag stressar, det märker du. Ja. Hey!
Det finns ingen bil. Kan jag ringa en taxi? Jag håller på med detta en halvtimme. Största Ja, nu stenbock. har du kommit 10 meter. Ja, Det är en jo. god start. Jo, men ska jag hålla på med det här en halvtimme? Du får göra det på vilket sätt du vill såklart. Men det här är ju ett sätt. Är det någon som har en bil? Ja. Vad bra. Just nu känner jag mig ungefär som Mowgli. Det får bli så här. Uppfostrad av vargar. Lycka till, Bianca! Alltså, nu är det ju någon... Du där, har du körkort? Du ser att jag är en gammal finsk kustjägare, va? Ja. Känns inte. Han går förbi bitarna. Känns inte. Man använder sig av fordon. Det får man också göra. Lycka till, Kodjo. Känner du till Babben Larsson? Det är på tid. Ja, det vet väl jag. Ja. Let's go to Finland. Alltså, hur kommer jag inte tänka på att få någon annan att göra det här åt mig? Nej, men, vad har hänt? Ja. Okej, nu bara kör så långt, bara rakt fram, så långt det går. Lidingö känns bra. Eller Helsingborg. In inte till Helsingborg på 20 minuter. Problemet är väl att Lidingö tar slut Ja. efter ett tag. Kan jag släppa den på Finlandsbåten? Kör långsamt till Stockholm, tycker jag. Hallå? Då, Claes, har halva tiden gått. Ja, halva tiden, men ja. Måste jag hålla hastighetsbegränsningen eller tar SVT fortkörningsböterna? Nej, det är inom lagens gränser är det som gäller. Bra, hej. Men det är något som inte stämmer med detta. Så här lätt kan det inte vara. Det måste finnas någon chock här som jag missar. Där vinner jag, tror jag. Jag måste vinna det här. Det finns ingen annan som tänker utanför boxen som jag gör. Jag förstår att ni inte får säga något, men ingen var så här briljant, eller hur? Så att vi ut på åkern. Här reser jag, Bianca Kronlöf, dotter av Jasmin Våren, Lilla och Mikael Kronlöf. Min första runsten. Det är lugnt, det här blir bra. Jag kommer inte så mycket längre nu egentligen. Ja, ska vi säga så? Det känns bra. David Sundin. Kodjo, det är David. Tiden är ute. Okej, vill du veta hur långt jag kom, eller? Ja, vart är du? Brottby. Brottby. Ja, det är jättebra. Du vet inte vart det är, eller hur? Nej. Hej det är Bianca. Bianca, där är tiden ute. Ja du, jag är redo. Vi har kommit till, vart är det vi är? Brottby. Till Brottby. Brottby. Ja, det låter långt bort. Det här kommer jag faktiskt bli lite förbannad på ifall någon annan har kommit längre än jag. Det kan ju inte finnas någon som vinner över mig. Såvida inte jag har fel sten i bilen. Att det fanns en större sten någonstans. Det är det enda som kan ha inträffat. Annars är jag segrare i den här striden. Vill jag bara säga redan nu. Ja. Det är härligt. Vi har alltså 4 självutnämnda genier som har kommit på precis samma lösning och tycker att de är helt unika. Man tror att man befinner sig... är krossad! Jag är så besviken på mig själv. Marco, du körde upp på Lidingö som en liten återvändsgränd kan man säga. Ja, och det fast jag gällde att kom ju- hitta den punkten som var längst bort. Ja. Ja. Jag är chockad att nästan alla andra hade samma idé som jag hade. Men jag är fortfarande... Jag ser att ni pratar, men jag hör inte så mycket. För att Nej, jag jag förstår. är väldigt nyfiken på vem som kom längst. Ja, tror du fortfarande att du har vunnit, Claes? Jag kan säga så här, Babben Larsson. Om alla har hållit hastighetsbegränsningarna så kan det inte vara på annat sätt än att möjligtvis kan det ha blivit oavgjort. Annars har jag vunnit. Eller så har någon brutit mot lagen och det tänker jag sätta P för. Okej. Då ber vi att David redovisar hur det gick för de tävlande. Kan vi få upp kartan? Och vi ska börja med att titta på hur det gick för Pia. Hon kom ju då hela vägen till tunnelbanan. Och då har vi uppmätt det. Det är 304 meter till tunnelbanan. Vi mäter då Fågelvägen som ni ser. Så att Ja, men hade jag kommit till Fruvägen, vilket var väldigt nära, så tycker jag att man kan räkna med det också. det hade varit längre än 304 meter, Ja. absolut. Då går vi vidare till Marco. Ja. Han tog sig hela vägen till Lidingö Jävlar vad långt. tills Lidingö tog slut.
Oj, oj. Det blir då 11,22 kilometer. Wow! Bra, Marco! Bra, Marco. Vi går vidare till Kodjo. Oj, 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 oj. Oj. Kodjo tog sig hela 22,88 kilometer. Kodjo hamnade, som vi såg här tidigare, i Brottby och på en åker i Brottby hamnade även Bianca. Men hon kom lite längre. Men vad stannade och pratade med folk? Håll. Det här ska vi hålla på. Det här släpper vi inte så där lätt. Utan nu tar vi det lite lugnt och så småpratar vi lite grann. Och sen läser du lite långsamt sådär, som man gör när det är viktiga saker i tv. Jag bara får... Du får det snabbt. Jag ska bara sätta mig till rätta. Okej. Om alla tittar på kartan nu. Ja, nej. Det gjorde han faktiskt. 33,9 kilometer. Men då är det dags att fördela poängen. Och då, Pia, du kommer alltså då, vad ska man säga, en 100-del blir det va? Av, Ganska exakt en 100-del av Claes. av det som Claes hann. Och sen... Jag fick lite värme av Ja. det är första gången. Ja. Så det blir alltså en poäng. Med lite värme. Det blir en poäng till dig, Pia. Tack så mycket. Det blir 2 poäng till Marco. Det blir 3 poäng till Kodjo. Jag vill egentligen dra av en poäng på Bianca, för man kliver inte ut en åka på det där sättet. Nej, det gör man inte. Jag tycker du borde göra det. Men du får ligga på 4 poäng. Men det är en svag 4. Jag har lärt mig min läxa. Jag kommer aldrig mer göra Nej, igen. det ska du inte göra. Och Claes, grattis, 5 poäng. Tack, Claes. Hur kommer vi vidare från det här? Varsågod, David. Jag ska berätta vad ställningen är. Och vi har en delad silverplats. Där hittar vi Marco och Bianca på 7 poäng vardera. Och i toppen, Claes Malmberg på 9 poäng. Ja. Alltså, så här nervös har jag aldrig varit. Och därefter går vi vidare med nästa test. Vad roligt det ska bli. Där har vi. Kodjo. High five! Can't touch this. Förlåt. Det är lugnt. Det är jag som skrattar sist. Fan, det är rätt. Tack så mycket. Låna 100 kronor av en höginkomsttagare. Alltså någon som tjänar över 53 158 kronor i månaden här på Odenplan. Den som lyckas snabbast vinner. Din tid börjar nu. I månaden? Är det så mycket man ska tjäna? Här finns ju inte många höginkomsttagare. Fan ska jag fråga. Nej men vad fan, det här är ju för jävla jobbigt. Vilken tid du hade, var inte en människa ute. Jag har en ganska tydlig uppgift. Man ska låna 100 kronor av en höginkomsttagare. Men hur känner man igen en höginkomsttagare, Marco? Ja, jag vet det. Så, kanske päls och dyra väskor och sånt. Någon skum hatt, fina putsade skor. Jag vet det, alltså det är jättesvårt. Ja. Vem ska vi titta på? Jag tycker vi börjar med Marco, Pia och Claes. Oj. Okej. Jaha. Hej. Han går den vägen. Nu ska vi se, jag måste ha en höginkomsttagare. Tjänar du 53 158 kronor i månaden? Vet du vad jag tänker? Nej. Läkarhuset. De läkare tjänar ju skitmycket pengar, David. Skynda dig nu för fan. Spring! Jag känner Pia. Ja, hej. Är du i närheten så skulle jag behöva låna 100 spänn av dig. Du tjänar väl över 60 000 i månaden. Ursäkta? Ja, när han hade i örsnäckor. Fullt nykter. Ja, 100 spänn. Jaha, du är inte... Nej. Hej. Om du behöver ha en doktor som tjänar över 53 158 kronor i månaden. Kan du ringa då? Vad tjänar du om året? Kan du låna med 100 spänn? Teoretiskt sett, ja. Babben sa att... Men skit i Babben nu, utan allvarligt talat, har du så du kan låna med 100 spänn. Ska du få tillbaka en tusenlapp tillbaka på en 100? Hej, ursäkta. Otroligt känd från tv. Och behöver låna 100 kronor av någon som tjänar 60 000 i månaden. Gör du det? Nej.
5 000 får du tillbaka på en 100. Kom igen nu. Möter du mig? Jag älskar dig. Vi kommer. Tack. Du, jag älskar dig också. Tack, Katarina. Just det här tog ju lite mycket. Hej! Hej! Per Eggers, visst tjänar du över 58 000 i månaden? Ja, visst. Absolut. Kan du låna mig 100 spänn? Ja, för fan. Bara. Det här går ut på att jag ska låna 100 kronor av det. Skulle jag kunna få göra det bara? Har du inga cash? Ja, David. Tryck ja, och så trycker du. Och så ska jag stoppa tiden här så det här har gått igenom. Var det något så taget? Där är den. Hej. Hej, Eva. Eva. Tack så jättemycket för hjälpen. Varsågod. Då stoppar vi tiden där. Jag får låna en 100 och så. Tack så mycket. Tack. Underbart. Tack så jättemycket. Tack för hjälpen. Jättesjukt. Vill du ha det? Tack så mycket. Ja, jag tycker de släppte på ganska bra här i veteransoffen, om man får kalla den det. Men var det ingen som tänkte utanför boxen och inte bara sprang på en första bästa? Jo, det var en som tänkte lite utanför boxen och honom ska vi följa nu. Måste jag ha fysiskt 100 kronor eller kan det swishas? Nej. Nu gjorde ni bort er. Det är så jävla smart. Aha. Ibland ser hjärnan bara pling liksom. Och så händer det. Ja, tiden går fortfarande så... Ja, men det är ingen fara. Ingen stress. Ja, du! Kan du swisha över 100 spänn till mig? Du får tillbaka dem på en gång. Tack. Tja. Then we wait. Det är tekniken som strular. Åh, nej. Men jag tror ändå att jag vinner det här. Ja, där. 100 spänn. För en Mats. Boom! Va? Geni! Hitta på något svårare nästa gång. Det där var bra jobbat, Kodjo, men jag måste meddela det att det där räckte inte till ledning faktiskt. Nej, för den snabbaste tiden här, det är 4 minuter och 10 sekunder och du var lite långsammare än det. Det är ganska svårslaget, men vi har Bianca kvar också och titta på. Och tycker du det är jobbigt att gå fram till folk så där också, eller? Alltså, när man tävlar tycker inte jag något är jobbigt. Nej. Nej. Vilken bra inställning. Vi ser om den har gett lite payoff. Din tid börjar nu. Helvete. Hej, förlåt. Jag har ett uppdrag här. Jag skulle behöva låna 100 kronor. Tjänar du över 53 000 kronor i månaden? Ja. Skulle jag kunna få låna 100 spänn av dig? Du får tillbaka dem i morgon. Okej, ja. Är det sant? Men vadå, jag har inga kontanter. Men vi kan gå till en bankomat. Ja. Gud vad härligt! Wow! Alltså du är så snäll. Bianca heter jag. Ja, hej Bianca. Alltså wow, vad du är snäll. Tack! Okej, bra. Alltså wow, vilken grej! Alltså, det här är så bra. En 45 om jag läser den här rätt. Nej! Det är riktigt bra. Det är riktigt bra. Det är skandal! Det där är en hel tur. Alltså, det finns det där ingen tycker jag skicklighet mycket, men i det här. varför gav du tillbaka den nästa dag? Ja. Gjorde du verkligen det? Ja. Han fick... Nej, nästan. Han sa, här har du ett visitkort. Vem har ens det? Rika människor. Jag är inte en av dem. Jag vet inte vad jag ska göra med Nej, teamet gav tillbaka en Ja, det hundralapp. gjorde Så jag lovar bara komma med ett litet instick här. Vi Ja. befinner oss här i Vasastan i Stockholm. Det är folk som köper stora lägenheter till lånade pengar och så vidare. Får de en fråga, tjänar du över 53 000? Det är få av dem som skulle säga nej, det gör jag inte. Vi har inga bevis för att den mannen tjänar över 53 500. Det vill jag bara Vi har poängtera. aldrig långivare faktiskt. Och Marco, trots att du kämpade så hårt så hamnade du allra sist på 1 poäng tyvärr. Men det kan finnas en liten räddning för dig. För när vi kollade upp vad alla tjänade så visade det sig att det var inte alla som tjänade 53 158 kronor i månaden. Kan vi be Per Eggers komma in? Nej.
Har du någonting du vill säga till Pia? Ja. Jag ljög för dig. Jag tjänar inte alls för mycket pengar. Du tjänar mer. Nej. Nej, inte alls. Jag är jätte... Titta mig i ögonen, du tjänar mer. Nej, älskade Pia. Gå fram och ge henne blommorna. Hon kommer aldrig att förstå det här i alla fall. Tack så väldigt mycket för att du kom hit och berättade det här. Per Egerfeld, Tusen tack. Så du säger, Marco, det här gjorde att du hoppade upp ett pinnhål. Så Pia fick 1 poäng och du fick 2 poäng. Tack, och hur Per. placerade Tack, Per. de sig sedan? Då har det hänt som följer att Marco på en tredje plats på 9 poäng, Bianca på en andra plats på 12 poäng och i toppen på 13 poäng, Claes Malmberg! Håll i det här nu, Claes, så du kan ta hem den här middagen med en gaisare, en hund och en saxofonist, bland annat. Och vinner du hela kalaset, ja, då går du hem med Babbens byst. Och det vill jag lova en trevlig upplevelse. Då så. Då har vi kommit fram till en programpunkt som heter Mitt i programmet där vi lär känna vår gäst lite bättre. Och jag har med viss tvekan och allt större bevan lämna över den punkten till Mr. David Sundin. Varsågod. Man tackar. Ja. Okej. Marco, Ja. heter du? Ja, det heter jag. Marco. Och du har ju lite lustigt namn. Artistnamn Markoolio. Nej, ditt vanliga namn. Marco. Ja. Ja. Det här Efternamn. Lehtosalo. Lehtosalo. Nej, Lehtosalo. Ja, lite enkelt H bara. Lehtosalo. Lehtosalo. Ja. Det låter som att du... Ja, var kommer det ifrån? Går från Finland. Finland? Oh, wow. Häftigt. Finland skriver här. Vilken tur att du kommer från Finland, för det har blivit dags att spela Finska pinnar. Ja, ännu en vignettklassiker av David Sundin. Tackar. Förklara spelet. Jo, tävlingen går till som vanligt att man läser ett brev och så får man veta vad som händer. Marco, om du lyfter lite på rumpan. Ja. Precis under dynan där så ligger det ett brev som du kan öppna och läsa. Test 222. Bygg ett objekt endast bestående av finska pinnar. Den med högst självbärande objekt efter 100 sekunder vinner. Vänta, lugna ner. Jag har inte läst klart. Jag har inte läst klart. Er tid börjar nu! Och jag kan väl tillägga det att ni får inte riva varandras byggnader. Jävla långsamma. Fan. Lutande tornet i Vasa. Oj, Kodjo. Rycker. Claes har någon form av pyramidgrej där de andra går med på torn. Jag känner att jag har fastnat. Claes har nått vägs ände, verkar det som. Han har ingen yta kvar att lägga någon mer. Bianca har råkat ut för ett litet missöde. Om ni tror att ni har det så ta det lugnt bara så att ni inte sabbar det här. Det är 10 sekunder kvar. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Backa med händerna. Finska pinnar är finska. Ja, men nu är det ju spännande när de mätte allihop. Jajamensan. Hur blev slutresultatet här? Då ska vi se. Högst torn på 37 centimeter fick Kodjo Akolor. Och han får därmed 5 poäng. Då tycker jag att vi går över till nästa test. Hej. Konstruera ett test till dina medtävlande. Som max tar 100 sekunder att genomföra. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Jag litar inte på dig. Så att jag tänker att den här uppgiften kan komma och bite me in the ass. Jag får inte göra något som är för svårt. Vart är skift? Skoja bara. Här blir ju jättebra.
Varsågod. Tackar. Så är det. Ni fick alla skapa varsitt test utom Marco, därför att det är Marco som ska göra de här testen. Och som vanligt så gick du all in, du satsade allt du hade och det kommer du inte att få poäng för. Men du kan ändå få poäng. David, berätta hur. Marco, din uppgift här nu är att gissa vem det är som har konstruerat respektive test. Så när vi nu ser dig utföra de här 4 testen så ska du tänka vem det är som har kommit på dem. Så ni gör då rätt i att hålla masken, som man brukar säga. Och jag ska väl också berätta det att du får 1 poäng för varje rätt gissning. Men gissar du fel, då får den som har konstruerat testet 1 poäng. Okej. Så jobbar vi. Kom igen, Marco! Viktigt! Bygg ett fint torn med hjälp av tidningar och tejp. Det högsta tornet vinner. Du har 100 sekunder på dig. Jävla dålig! 1 minut kvar. Ja! Gör 50 squats på 100 sekunder. Din tid börjar nu. Förklara hur Tommy Körbergs titanknän kom på plats. Kirurgiskt och vetenskapligt. Ta hjälp av en skelettmodell av ett ben. Alltså, här har vi då Tommy Körbergs ben. Och då gjorde man så att man gröpte ur då själva knäskålen här. Gå ner i brygga. Gå 20 steg i den positionen samtidigt som du säger jag har ingen mjölk hemma på finska. Ei ole mitään maitoa kotona. Ei ole mitään maitoa kotona. Ei ole maitoa kotona. Nej! Vänta, det är fel på tejpen, David. 40 sekunder kvar. Ja, man tar bort knäskålen och sen så petar man in en ny knäskål här. Och sätter dit lite olika linementgrejer. 32, 33, 34, 35, 36, 3, 2, 1. Ja, och sen så var han bra. För att, ja, så. Ska vi säga så? Ja, tack. Du kände som du var inne lite som på en tidningsboll. Ja, jag försökte ju liksom stabilisera upp det, men det var svårt. 49, 50. Sådär. Ja. Jag måste säga, vad fint du kämpade fastän det var helt förgäves. Ja. Men de här fysiska grejerna, där kommer de här gamla kustjägartakterna. Ja, visst. Du taggade igång, det var inget problem. Nej. Kändes inte ens. Däremot tror jag kanske att din ortopedkarriär kan vara över redan innan den börjar överhuvudtaget. Ja. Men då är ju frågan om du kan klura ut vem hade gett dig vilket uppdrag. Nu ska vi se här. Jag tror Bianca var med den med finskan, bryggan. Och Kodjo tränar ju en del. Tror jag han gav mig squatsen. Claes Malmberg, du är ju kompis med Körberg för fan. Precis, och därför så gav du mig knägrejen. Skulle inte satsa på det om jag var du. Nej. Och du tror alltså att Pia gav dig tidningstornet? Ja, varför vet jag inte, men det bara kändes som din grej. Claes, var det du som hade Körberg? Ja, det var riktigt. Ja, Pia, Säger du det här? hade du tornet? Ja. Kodjo, squatsen. Och Bianca hade... Yes! Fan, mycket poäng! 4 poäng. Fy fan, jag får svimma. Jag får svimma, det är sant. Fan vad enkelt! Ge någonting att bita i, för fan. Sådär ja, nu Pia, nu kör vi. Flytta på det, okej. Bra, då har du antecknat det och då går vi vidare till nästa test. Hallå, jag blev rädd att den satt där uppe när du kollade upp. Jag bara, fan också, det här kommer ta jättelång tid. Nu ute av solen bara. Få ett tåg att tuta. Du har max 15 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ja, Claes har vi satt lite i ett system här att inte säga nu för att tiden inte ska börja ticka. Och det här måste ha gett en ganska stor fördel, eller? Ja, vi ska se hur det gick för Claes.
Ja, det är bara att ställa sig på spåret ju. Ja, du får ju vara lagen, va? Man får inte vara på spåret. Nej, men vad fan, de måste ju se mig i så fall. Hej! Hej! Hej, hej! Men tuta då för helvete! Du, Claes, du ska inte få tåget att vinka, det ska tuta. Nej, men han måste ju se mig och då hade han sett att det var jag så hade han ju tutat direkt. Ja. Få ett tåg att tuta, hur fan ska man få det att tuta? Det är väl att stå i vägen för tåget, då tutar de. Ja, det får man inte. De åker väl inte runt och småtutar lite? Ja, nu var jag till Boden. Ska vi se om det blir bättre lycka där. Nu jävlar. Snälla, tuta 50 år. 50. Snälla, tuta 50 år i år. Ja, nu är det kanske lite mycket information. Det är alltså 2,5 minut kvar. Men för... Han såg dig! såg mig och han gör det inte. Åh. Men 50 år känns mycket, det behöver jag inte ha med. Jag står ensam på min födelsedag i en studsmatta. Och det är nästan och firar. Nej, men det är nästan en filmidé, va? Ja. Det står en så ensam, lite tjock 50-åring. Nu ska jag ändå få en tut. Jag ska få en tut innan födelsedagen är över. Han är ihop med hon 104-åringen. Mannen som hittar en 104-åring. Och ser han ihop med hon. Claes Malmberg i sin starkaste roll. Nu kommer det! Nu ska vi se. Okej. Nu kan det gå. Och det är så nära nu. 10, 9, Kom igen nu! 8, Tuta! 7, Tuta! 6, 5, 4, Men för 3, helvete! 2, 1, 0. Där var tiden ute. Bra jobbat! Ja, klart tragiskt med en 50-årig man som står och hoppar. Varför tror du att det inte fungerade? Ja, det vet inte jag. De har väl inga tutor på den jävla tåget. Ja, men tutar har de, för det har vi undersökt. Alla tåg som passerade hade tutar, men bara att de inte trodde att du fyllde 50 eller vad kan det ha varit? Jag vet inte varför. De ser väl inte när de kör. De har väl annat att göra att tuta. Ja, det ska bli intressant. Om det är någon som har fått dem att tuta så ska jag gärna lära mig. Jag tycker det var bra jobbat. Tack så mycket. Tack så mycket. Kolla, vem står näst på tur här? Näst på tur har vi Pia och Kodjo. Okay. Få ett tåg att tuta. Ja, men då ska vi se här då. Jag behöver penna och papper. Det har vi i Boden. Vad ska han nu då? Jag behöver en bil. Vi får se vad som... Hur går tankarna? Är det här internationella tutsignalen? Jag tänker så här, att om tågföraren ser mig så blir han skräckslagen och tänker, jag tutar för säkerhets skull. Ja. Jag går och sätter mig igen. Ja, men gör det. Så det är då. Eller... nej, det här är ju meningslöst. Det här var ju urdåligt som helst. Follow me! Då är det dags för en vansinnesfärd. Ja, så tanken är ju upp och ut på den här bron. Kunde ha sprungit, men vem gör sånt? Tåget verkar komma om 1 minut kvar. Hej. Tror du att du skulle kunna göra mig känslan att tuta? Det är för Babben Larsson. Hon fyller år idag. Tuta! Tuta! Du är en guldklump. Tack så mycket. Kör försiktigt. Jag måste lämna perrongen. Boom! Satt den.
Där svängde du dig med mitt namn igen och till och med påstod att det var det här på min födelsedag. Nej, det är den 29 oktober. Ja, det är det. Det var ju det! Nej, det var det inte. Du får mosande. Ja, nej, men han har hållit på så här hela tiden. Det är sådär. Men var det ingen som tänkte utanför boxen? Ja, det som är kvar nu är våra finska vänner Marco och Bianca. Ja. Fint här. Det är fint. Okej, ett tåg. Det åker ett tåg här uppe. Okej, jag kommer springa in och hämta en grej. Ska vi se. Vi drar med bilen. Okej. Kom. Skynda dig nu då! Tågstation. Jag åker inte tåg längre. YouTube. Train sound effect. Nej, men. Train passing sound effect. Nej! Du kommer. Bra. Kom. Nej, det är fel sida. Nej! Ursäkta, kan du tuta en gång? Inte tuta. Train whistle. Ja! Är det ditt bidrag till tävlingen? Det är mitt bidrag till tävlingen. Det står inte vart tåget ska vara, eller hur? Jag tycker att det här var genialt. Det är inte bara alltså muscle, det är brain muscle också. Han kunde inte tuta, sa han. Snälla. Jag har fastnat. Ett tåg? Ja, hur många är tåg? Ett tåg är 2-3 personer. Hej, jag skulle behöva er hjälp. Snälla. Jag måste vid tåget här. Ja, absolut, men jag tänkte att vi gör en grej på... Jag ska få ett tåg och tuta. Kom, fort. Gå efter mig. Bara 2 sekunder. Och så går vi hitåt. Gå i rad. Tjejer, okej. Bra, går vi. Tut. Tack. Jag älskar det. Bra, tack så mycket. Bra, yes! Vad kul! Här fixar vi. Otroligt imponerande. Precis så där ska man tänka i Bäst i test. Känns som att det är lite extra poäng på den där. Det är bara med på Ja, får vi höra tiderna här, David? Det ska vi se. Då har vi Claes utanför tävlan på grund av ingen tutning. Nej. Helt enkelt, eller ja. Som försökte få ett tåg och tuta, men skit i det. Sen så har vi då Kodjo på 8.36. Vi har Pia på 7.23. Vi har Marco på 6.03. Bianca 1.48. Yes! Det är mycket bra. Vilken utklassning. Helt otroligt. Men innan vi delar ut poängen här så vill jag bara att vi rätar ut 2 frågetecken. David? Ja, det ena är ju, var Marcos tåg ett tåg som tutade? Och den andra frågan är, var Biancas tåg ett tåg som tutade eller en telefon som tutade? Ja. Och för att reda ut det här så har vi bjudit in en person som kan berätta det för oss. Välkommen in Gunilla Norberg. Ja. Välkommen. Hej Gunilla, vad kul att du är här. Ja. Vilka fina kläder du har. Ja, välkommen Gunilla. Bryr dig inte om deras smicker. Du är ju expert i både semantik och språkförståelse har jag förstått. Och du har också tittat extra noga på de här inslagen. Nu vill jag att du svarar sanningsenligt på Davids 2 frågor. Den första är... Är tåget av människor som Marco fick att tuta att betrakta som ett tåg rent språkligt? Ja. Yes! Hon är ju köpt! Fråga 2. Är det inspelade tåget som Bianca fick att tuta att betrakta som ett tåg i semantisk mening? Nej. Nej. Tack så hemskt mycket för din expertis. Tack så mycket. Tusen tack. Gunilla Norberg, mina damer och herrar. Nu ska det bli ett lagtest och vi har då delat upp våra fasta panelmedlemmar i ringrevarna och påläggskalvarna. Det lag då som lyckas bäst med den här uppgiften kommer då att få 3 poäng varje lagmedlem. Men du kan också tjäna poäng här, Marco, och vi ska alldeles strax berätta hur. Men först så sätter vi oss in i vilket test det är frågan om. Gud vad tråkigt, jag trodde du skulle gå in i rätt. Nej. Nej. Hej Claes. Hej, här står jag. Jag går ju till chefen på en gång. Jag går väl efter. Hej. Så
Står det till? Det står bra till. Jag känner liksom distansen här. Läs du. Test 100. Hur många test ska vi för? Okej. Iscensätt en realistisk hemmavideo blooper. Som är max 100 sekunder lång. Den av Babben mest uppskattade vinner. Ni har 1 timme på er. Tid börjar nu. Vi måste ha något med eld! Då måste jag börja med att fråga, vad är en blooper? Ja, det är jättebra fråga. Det ska alltså vara ett realistiskt misstag. Någonting som har gått snett, som har blivit fångat på band. Ni vet. Ja. Att man... Åh nej! Jaha. Så kan det låta. Lite sån humor. Så uppdraget är alltså då, blooper kan man säga, är ju översatt då ett misslyckande. Så ni ska iscensätta en realistisk hemvideo, men som går åt pipsvängen. Ja. Och vi kommer att titta efter äkta hemvideokänslor här, plus underhållningsvärde som vi ju alltid uppskattar i det här programmet. Vilken expert kommer in då och talar? Vinnarna kommer att få 3 poäng var, och som ni hörde i uppdraget så var det den som var mest uppskattad av Babben. Så jag är experten, vi ska smara för nu. Och Marco, nu är det dags för dig att gissa. Vilket av de här lagen tror du gör den av mig mest uppskattade hemmavideon som så småningom då går åt pipsvängen? Med misstag. Alltså Claes är ju ganska bra på att göra mycket misstag. Så jag tror att han behöver inte göra sig till. Nej. Det är bara att Pia filmar och hittar på någonting så gör han misstag. Så att jag tror Claes och Pia. Du sätter 3 poäng på ringgrävarna. Ja. Claes och Pia, då bokar vi det. Det kan vara här du förlorar din vinst. Nej! Säga. Det kan det vara. Då tycker jag vi tittar på era olika alster. Okej, är du beredd? Ja. Okej, men bara akta dig för svärdet, för det blir jättedumt om du liksom... Absolut. Ja, okej. Jag ska bara ställa in... Så... Okej, är du med? Bianca Kronlöf har upplevt både motgångar och framgångar. Men allt detta har gett henne det perfekta psyket för att kunna genomföra denna mest episka split! Fick vi poäng? Jag ska bryta poängen! Jag vill bara tillägga att det där var i karaktär, så att säga. Som skådespelare så måste du också kunna uppskatta att man säger saker i karaktär. Bianca dog ju inte på riktigt. Nej, liksom. jag är här. Okay. Så här tycker jag i alla fall. Epic Split, mycket bra. Det är äkta hemvideokänsla över det. Man kan tänka sig att det var någonting man har provat hemma så. Sen det här med att det plötsligt sticker upp ett svärd ur uppfarten. Det är någonting med det som inte känns riktigt hemvideomässigt. Och sen är det ett visst överspel på slutet från båda parter faktiskt. Så att det kan bli poängavdrag på det. Och sen såg man ju svärdet stack upp ur armhålan. Man såg det. Men det är ju lite hemvideokänsla i och för sig. Så det men kan väl underhållningsvärdet då, Babben? jag tyckte underhållningsvärdet var högt, så att ni ligger bra till. Och nu ska vi ju titta på vad Claes och Pia har gjort för någonting. Och ni tänkte ju locka ut David och skrämma han. Och det tycker jag väl kanske mer lutar åt ett practical joke. Men vi tittar på det ni har gjort innan jag dömer ut det totalt. Att vi ska göra, för det. Varsågod, rulla Det är kul på. att se hur rädd jag blev. Ja, men alltså, är ni beredda? Ja, vänta lite. Jag går in nu. Nu ska vi se, då går jag in här. Och här är väldigt svårt för mig, för att det är nämligen jag som ska få det här att verka naturligt. Hej. Nej, vänta. Nu blir det för... Nu skulle du kunna... Jag skulle vilja göra en intervju, sån här bakomfilm. Ja. Så om du bara kunde följa med mig ut, för det är så jävla dåligt ljus här inne. Om du går på den sidan. Och så tittar du in i kameran. Ja. Kan du väl berätta lite grann om hur du fick det här jobbet? Och akta trappan när du går ner så du inte snubblar. För det är inte det som är själva... Ja, alltså hur känner du inför den här uppgiften som du har här i det här programmet som vi inte vet vad men det är bra, det är viktigt att det är någon kan som håller tid. Jag blir för fan rädd.
skratt själv. Det tycker jag var roligt. Bra Pia, det här var... Tack så mycket. Ja. Tack. Bra jobbat. Tack. Det här tyckte jag var lite roligt därför att ni skulle ju skrämma David. Men du som visste vad som skulle hända, du höll ju på att skita i dig. Han blev räddast. Ja, jag tror vi ser en liten slow motion-tagning på hur rädd du faktiskt blev fastän du var beredd. I det här programmet som vi inte vet vad det är bra, det är viktigt att det är någon som håller tid. Och Om inte detta är en blooper, då finns det inte det. Det här var ju faktiskt en ofrivillig blooper, så det blev ju faktiskt en äkta blooper. Men det är dags att dela ut poängen nu. Och då tycker jag att eran film var väldigt välgjord. Den hade högt underhållningsvärde. Men när jag tittar lite grann här så tycker jag nog ändå att jag ger segern till Pia och Claes. Ni får 3 poäng var och Marco får 3 poäng. På de gamla poängsättningen, hur blev då ställningen efter det här? För det är ju ganska spännande inför slutet här. jag skulle säga att det är otroligt spännande när vi börjar avrunda här. Bianca på 16 poäng, en tredje plats. På en andra plats så hittar vi Claes på 19 poäng. Och i ledningen på 22 poäng, Marco. Marco! Började lite för men sen sticker man över. Allt kan hända. Allt kan hända. Och vad händer nu, David? Ja, nu kommer vi få se vilka som tar hem middagsgästerna. Det blir dags för final. Då är det dags för finaltävlingen. Middagen ska få en ägare och slutligen Babbens byst. Någon kommer gå segrande härifrån. Marco? Ja. Vänligen läs brevet inför finalen av Bäst i test. Ställ dig upp efter exakt 100 sekunder. Den med mest exakta tiden vinner. All tänkbar tidtagningsutrustning är förbjuden. Er tid börjar nu. Och då ber vi publiken att klappa lite i otakt här, va? Oj. Hur tänker ni? Räknar ni högt i huvudet? Claes verkar ha gått in i någon dvala. Kodjo nickar lite snabbt sen ut och nicka. Men det kanske är en sån taktik som han har... Jag tycker de ser lite frånvarande ut. Kan du försöka få dem att svara på frågorna här? Kodjo, vad tycker du har varit roligast i den här säsongen? Har du något extra fint minne? Den här isländska brandmannen var ju för jävla... Han var jävla skoj, du. Claes, har du något favoritminne att dela med av, något som du gillar med mig här under säsongen som du vill dela med dig av? Inget? Claes? Hörs jag ens? Nu känns det som att jag inte ens hörs här. Då hörni, börjar det bli dags. Ja, det kan ha varit smart där av Pia, eller så gick hon rätt i fällan. Pia i alla fall reste sig först. Som tyckte att de var på 100 sekunder. Där är vi Kodjo, där är vi Bianca, där är vi Marco och slutligen Claes. En stor applåd! Stor applåd! Jag är så nervös. Varsågoda och kom tillbaka. Oj. Nu är det så spännande det kan bli, tycker jag. Vem tog hem den här ganska svåra kategorin? Uppdraget var alltså att ställa sig upp efter 100 sekunder. Pia Johansson ställde sig upp efter 85 sekunder. Nej. Claes Malmberg ställde sig upp efter 103 sekunder. Otroligt nära 100 sekunder. Vilket är jättebra, Claes. Ja, det är jättebra, Claes. Fantastiskt bra. Marco reste sig upp efter 102 sekunder. Bra, ändå bra. Det är också jättebra. Ja, det är jättebra. Bianca Kronlöf reste sig upp efter 101 sekunder. Det är jättebra. Det är 1 sekund ifrån. Kodjo reste sig upp på exakt 100 sekunder.
Och det är helt omöjligt att ha en fråga på det, Claes. Jag måste bara få ställa min fråga. Jag reste mig upp sist. Ja, det stämmer i alla fall. Men det här innebär ju då att Kodjo får 5 poäng, Bianca får 4, vi har Marco på 3, vi har Claes på 2 och vi har Pia på 1 poäng Stämmer. i den här sista finalgrenen. Och vad gör det här för vad gör det för någonting? totalen? Vi har en delad bronsplats där det är 2 personer som har 20 poäng var. Kodjo och Bianca. Vi har en silverplats, Claes Malmberg, och kvällens vinnare är Marco! Marco! Grattis! Vänligen ta plats vid middagsbordet. Påbörja. Grattis Marco som tar plats. Mycket bra. Men nu har det blivit dags att kora hela säsongens vinnare och nu är det spännande. jag har summerat från de här digra 4 veckorna som vi har sysslat med detta. Poäng har slagits samman och bildat summor. Och den som vinner säsongen och får lyfta Babbens byst är Bianca Kronlöf! Vänligen lyft bysten. Ja, och vad har vi då lärt oss ikväll? Jo, vi har lärt oss att skådespelare ofta ljuger om sin inkomst, att ett hus gör inget tåg och har du ingen lego hemma går det lika bra med finska pinnar. Vi tackar för oss. På återseende. Tack så mycket.